Jag har inga barrel bombs. Ja. Oh. Eftersom att jag inte restockade. Jag listade ut hur de funkar förresten. Om du bara tappar så sätter du ner dem som vanligt. Mm. Om du håller inne så håller du i dem. Och sen om du går, om du har någon input och trycker B så gitar du dem. Nej. Vem har bäst wake up move? Typ jag.